Erik som berättar om, han har bara ute och rest och skulle till Island, och i tullen så blev han stoppad på grund av sina gummistövlar. De fick han inte ta med sig in, för att den isländska tullen sa att man vill skydda landet mot fisksjukdomar. Man konstaterar också att idag så desinfieras spön och fiskgrejer. Man har med sig några minuter på flygplatsen i Reykjavik. Han undrar, hur vanligt är det här, och är det så att fisksjukdomar kan spridas också globalt? Är det därför man har såna här åtgärder? Det är ju frågan om fiskodlingen, där man är rädd för att olika sjukdomar sprider sig från ett område där det finns en sjukdom till ett område där det inte finns en sjukdom. Och det är främst kanske det här virussjukdomar som är problematiska. Och det är de som, det är, i och med att vi inte har egentligen någon bot mot virussjukdomar, förutom vaccinering. Mot bakteriesjukdomar kan man ge antibiotika och fisken mår bra, precis som alla andra organismer. Men virussjukdomarna är besvärliga. Så vissa områden, vissa det här länder så har en sån här ganska stränga regler för hur, vad man får hämta in och hur det ska desinficeras. Och också så att säga lokalt kan det finnas sådana här regler. Så till exempel åker du upp till Tana älv och fiskar, så är du tvungen att desinficera allt vad du har med dig som ska i Tana älv. Och där är man rädd för att en parasit från Finland ska sprida sig till älven. Så det är ganska vanligt nog att sjukdomar sprider sig också globalt. För en tid sedan så byggde man upp till exempel det här fiskodlingen i Chile. Då importerar man till Chile fisk, ägg, fiskyngel från hela världen. Och samtidigt fick man med sig alla de här patogenerna, alla virus, alla bakterier också från olika håll. Och till Finland kom till exempel en viss typ av bakterie från Danmark för några år sedan antagligen. Och som nu är ett stort, eller ett problem ska vi säga, i våra odlingar i skärgårdshavet. Och i Norge för flera år sedan, när Norge byggde upp sin fiskodling, så exporterade Sverige en parasit som spred sig från fiskodlingen till älvar, och där har tagit livet av den lokala vilda laxstammen i flera olika älvar. Så alla länder, alla olika områden som inte har en sjukdom försöker hindra att sjukdomen kommer in. Är det så att det runda Island och Tana älv till exempel, finns det länder och områden som är speciellt känsliga, eller var det finns skäl att vara extra orolig? Så länge man har fiskodlingar på ett område som inte har en sjukdom, så är det känsligt. Ja. Okay. Ja. Bra, tack.